Och här har vi en körapparat som den ska se ut. Mor lilla, kör fyrspann för mig lite här nu då. De här huvudena är alltså delade, ledade, och så är det belastat, fjäderbelastat med lite gummi där. Ska vi se vad Mats har för sig här nu då? Han säljer blommor. Ja, han är en jäkel på fyrspann va? Ja, vi ser. Här har vi... Jag var lite farligt. Ja, det är de som ska ha SM-et där sen, ja. Har vi det? Och där har de någon form av... hur man använder hästskor när de har tagit slut. Och så har de frågesport. Om det går att se. Det vi ser då. Var det en hågad fyrspanskusk där? Nu ska jag gå bort här och titta. Här har de lite maskiner och grejer. Här är flexselen. Har de lite utställning på det här? Så går vi bort lite sakta här. Här ligger materialställ. Och så är det lite vagnar. Och här har vi gänget ifrån Berg som säljer korv. Flagga syns dåligt, men det är Jönköpings kustsällskap som ska ha SM i år.